Stefan Löfven, igår avslöjade Expressen att en tjänsteman här på Rosenbad för 2 år sedan dömdes för knarksmuggling. Hur ser du på det brottet idag och hur ser du på att den här mannen har sagt sig ha bra erfarenheter av cannabis och knarksvampar? Eftersom jag har läst om det igår, det senaste du säger, det hörde jag precis nu när du säger det. Det är självfallet det var en brottslig handling. Personen har fått sonat sitt straff för det. Och nu har de som anställt och hans chefer sagt att de har förtroende för honom. Kände du själv till den här mannens bakgrund innan han anställdes i regeringskansliet? Jag sa nej. Är det på något sätt problematiskt att ha en knarkdömd man anställd i den här byggnaden? Det är så här, det är en brottslig handling och det ska naturligtvis fördömas. Sen om människor zonar sitt brott så kan man inte ha, vi har inte livstidsstraff i Sverige, utan vi har tidsbegränsat straff, man har fått sitt straff och sen måste man också få en annan möjlighet. Det är upp till de personer som anställt honom om att göra den bedömningen. Och det har de gjort och då litar jag på att det är rätt. Vilken signal tror du att det skickar att en tjänsteman i regeringskansliet talar om bra erfarenhet av droger? Jag kan inte kommentera det, jag hörde precis när du säger så. Men det narkotika överhuvudtaget, behandling av det, att använda det, att sälja eller köpa är förkastligt och det är brottsligt också. Då ska det fördömas.